Hej på er och välkomna till en ny video. Jag fick bara något lite så här rus här av lycka. Så jag tog den kameran som hade batteri. För jag blev så himla glad. Så jag hoppas att det är okej att jag filmar med den här. Det är ju då så att jag har varit så lere den senaste veckan. För att Carl har varit iväg en vecka. Jag håller på att göra mat. Okej, vänta. Han är iväg nu och jobbar i Stockholm på högvakten, alltså vaktaslottet. ja, han brukar inte vara borta så här länge. Det har varit tufft. Det blir ju verkligen en sån himla omställning från att man lever med någon, alltså han är min sambo och fästman liksom, till att han åker iväg till jobbet och det blir bara så här. Jaha, nu då? Och det blir så att med hans jobb så kan man inte höras jättemycket och sådär. Så att det är ju absolut annorlunda jämfört med, och jag måste sätta timer, jämfört med ifall man har ett sådär 9-4 jobb. Och ofta jobbar han i natt också. Och denna gången har det varit extra tufft. Men jag har försökt göra det bästa av situationen. Men nu är det då så att ikväll kommer han äntligen hem. Jag trodde att han skulle komma alltså typ 2-3 natt. Men jag frågade honom nu när de tror att de kommer åka. Och då skrev han att de åker typ runt 3 på dagen. Så att då kommer han vara hemma till typ 11, 11:30. Så då blev jag så glad, jag bara yes! Så då är jag förmodligen vaken tills han kommer. För att annars hade han ju kommit medan jag sov. Och då är det liksom så här, då märker jag inte att han har kommit hem. För den här, alltså jag blev verkligen så himla glad från att ha haft liksom en riktigt depressiv period. Så nu blev jag bara så himla glad och taggad. Jag tänkte, ja men då drar jag upp kameran så att ni kan få vara med när jag går runt och fixar här. För att jag ska städa lite och ja, jag vill göra det fint. För att jag har tendens av att stöka ner lägenheten när han är iväg. Så då tänkte jag, då ska jag göra det fint och rent tills han kommer hem. Så att han inte behöver tänka på det när han har liksom jobbat och jobbat och jobbat. Nu håller jag på att göra lite mat. Jag ska göra pasta laxsallad som är min go-to. Den är så god. Och sen så håller jag på att fixa här. Plocka ordning. Och jag är så taggad också för att Selling Freaking Sunset har börjat igen. Jag har satt ut. Hur många avsnitt har jag kollat? 3 eller 4? På rad, den släpptes i natt så jag bara, jag måste kolla, så jag väntat sen i början av året, alltså, no freaking joke. Alltså jag älskar den här skiten alltså, den är så bra bara. Och sen håller jag på att kolla på Game of Thrones ju, som ni kanske vet. Alltså jag är på säsong 5 nu hörni, och alltså I'm hooked, alltså äntligen har det kommit till det stadiet att jag är besatt av det. För att jag har liksom inte riktigt fattat grejen innan. Men nu är jag bara yes, alltså jag älskar skiten. Hjälp, vad konstigt att jag gick verkligen från att sitta i soffan och bara till bara woohoo. Alltså, mina kristaller är så fina. Hej Kasper, är du också glad att farsan kom hem ikväll? Ja. Jag får vänta lite med att fortsätta med allt jag ska göra. Och äta först. Lunch. Klockan är förresten 22 så att jag börjar den här videon lite. Inte så här på morgonen. Men jag har dragit igång en tvätt i alla fall och sådär. Så jag ska börja med att plocka undan och fixa med tvätt och sådär. Och sen så ska jag dammsuga läggan så att säga. Och sen, alltså aromat. Alltså det är så gott. Jag åt det för första gången, alltså för bara några månader sedan faktiskt. And I'm obsessed. Och sen lite julmust i ett ölglas. Avsnitt 4. Selling Sunset. Nej men alltså den här skit. Soren is basically taking this thing's death. Well, for a little while. I
Okej då, mat är i magen. Och jag ska ta, för jag har en gammal blombukett här som har gjort sitt. Så jag ska slänga den. Jag har inte riktigt så här haft orken med blommor på det senaste, så att jag ska ställa undan några vaser. Jag tycker att det är roligare liksom när det är sommar och ljus. Typ, för då ser man verkligen, wow, vilka fina blommor! Så nu så ska jag ta i tur med tvätt. Tvätt! Så varmt. Men nu har jag fixat och hängt in och lagt in den tvätt som, vad säger man, är torkad och ren och sådär. Så att nu får jag bara vänta tills de andra tvättarna är klara. Det ligger lite sladdar och sånt här som jag kan lägga in på dator. Så där. Kanske att det är dags att börja dammsuga lite då. Cleaning foam heter det. Så då tar jag bara den och exempelvis här tar jag, skakar och sprayar och sen låter jag det sitta en stund. Och jag ska göra samma här. Nu 4:15 och jag ska ta och skura golvet och sen så ska jag bege mig till stallet och så ska jag torka ytor här ikväll. När jag duschar kan jag göra det samtidigt. Så let's go!
people the benefit of the doubt, but I was getting very nervous. Jag hoppas att ni har fått lite tips, lite pepp, lite liksom. Klar med liksom alla sysslor. Har nu suttit upp studs här i ridhuset. Så nu ser jag så den ligger nu, den står upp och så kör jag så på varannan så att de är lite sned upp. Så nu ska jag ta och plocka Memphis på vägen ner. Fixa ordning honom. Sen rida. Hänger du på? Ja, hänger du på? Stallet och klockan är 7 helt enkelt. Och jag ska nu ta vägarna förbi Citygross. För jag har ett paket där. Hallå pojkar, nu är jag hemma. Vad härligt att komma hem till en ren lägenhet. Det gör man inte särskilt ofta. En sån här sminkorganiserare. För det vet ni väl att jag har en sen innan. Men jag vill ha en till att ställa bredvid. För att jag behöver mer space där uppe. Att lägga grejer helt enkelt. Jag har nu fixat lite mer tätt och hängt upp och har nu förberett en ny tvätt som vi drar igång och även, vänta, är det något här i? Ja, det är det. En torktumlare också. Och sen har jag hämtat lite rengöring så ska jag ta och rengöra handfatet nu när jag duschar. Alltså, ni står verkligen i den här sminkorganiseraren nu. Jag är så taggad på den här så att jag ska göra det lite snabbt nu. Så det ska stå en till där då helt enkelt. Så nu ska jag fixa ordning här lite. Det blev ju kanoners. Verkligen. Så mycket space här plötsligt. Och vad fint det blev här hemma. Jag vet att Carl, han kommer bli så glad. För det är någonting så här som är lite intressant. Det är ju det här med vad man har för kärleksspråk. Jag tror, visst är det typ 5 stycken olika. Typ så här, ifall det är närhet eller ord eller ifall det är gärningar och sådana saker. Och Carl vet jag, han har ju så här att man gör gärningar liksom så här. Ja men han, att städa, plocka undan hemma och sånt här. Och speciellt för att jag är ju generellt inte riktigt så bra på det. Och han är det. Så då blir han ju väldigt glad liksom när jag har fixat och donat.
Så det vet jag att han kommer bli glad över. Och jag blir ju också glad. Alltså jag tycker att det är riktigt trevligt när det är rent. Bara att det är jobbigt att komma dit ibland. Men nu så ska jag sätta på första avsnittet av Game of Thrones. Säsong 5, avsnitt 1. Kolla, kan man inte se mig samtidigt? Jag är så trött. Jag har varit igång och städat och varit i stallet idag. Och Carl kommer snart hem. Han är nog också trött. Kör någon. Men hörni, jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med den här dagen. Så får ni ha tänkt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!